Morgon internet, det är Ella Linda här och det är tisdag och jag ska precis bege mig till stan och ha styrelsemöten med Klara och Sara. Klara och Sara. Och insåg nu att jag är sen, alltså vad fan. Det är ett perfekt början på den här vloggen, det är alltid som vanligt, det är tryggt. Vi har haft styrelsemöte och plåtat lite där ute. Hur känns det, Klara? Men det känns bra. Det var gott också. Har du någon sopsortering här eller? Ja, det har jag. Plast. Kartong. Och titta. Vad duktig hon är. Miljömedveten och härlig. Mycket bra. Nu har vi fått en ny hyresgäst här också. Agnes! Hej! Åh gud, vilket vackert ljus. Ja, verkligen. Rakt här. Men nu har vi liksom fixat och trixat här. Så nu går du ju sitta här faktiskt. Gå helt underbart. Hur känns det så? Hej Hazel! Hej Hazel! Jätteglad Hazel! Och den här blir lite stor tills. Oj, oj, oj! Okej. Okay. Satt den här lilla stumpen. Sotisen. Alla ska vara med. Så fin. No shame. Fram med rumpan bara. Det blev ju det nu när du, när du väntade. Det där var fint. Nu har vi fluffat lite. En liten blomma. Och lite ljus. Och en kaktus. Och några ljus. Och det är det här. Kaffemaskin, vattenkokare, några nya koppar och lite D-vitamin. Va? Är jag inte bästa kontorsvärden, så säg. Kommer hit till Content Day där jag ska gå med i en panel. Och det första de gör är att ge mig mat. Gillar de redan? Det var hennes posse kommer fortfarande att stödja henne. Hon fick ju väldigt mycket skit från de som kanske inte är hennes fans från början. Hallå internet, idag är det fredag och jag har varit på, som ni såg innan så har jag varit på Kammarkollegiet, första mötet med den här utredningen, ett reklamlandskap i förändring som jag har blivit då utsett till expert av regeringen, very fancy. Och nu är jag på kontoret, Loffice. Vi måste hitta på något bra. Vi kanske ska behålla Glammis Office. Glammis kontoret. Vi får se. Men nu är jag här i alla fall. Och snart kommer Sara. Vi ska jobba lite grann. Och sen så ska vi ha en lite AV här. Några kompisar. Och sen är det helg. Gud vad ska jag ha helg. Jag ska verkligen ha helg i helgen. Eventuellt ska jag göra en sajt för konferensen. Men vi får se. Vloggar du med den där? Jag vill vlogga med den här. Ja, och så Superpro. Ja, den där är bra. Mm. Men då, Linda, jag är jättestolt över dig för att du har skaffat ett riktigt kontor och hänger med regeringen och sitter i, hur många paneler har du suttit i den här veckan? Bara två. Bara två. Okej, okay. Bara två idag den här veckan, ja. Bra. Så jag tänkte, då ska vi fira av den här för dig. För jag inte på lamporna. Nej, men jag tänkte, för att det var så länge sedan jag sköt en sån. Ja, här. Inte på lamporna, men annars så. Kör hårt, lamporna. Skippa. Okej, det här går bra. Ja, jag kommer få en huvud. Jag är jätterädd. Okej, men vad fan? Ja. Gullig. Men du är bäst. Du är bäst. 100%. 100%. Får jag också 100%? Linda är också 100%. Linda 100%. Ja. Hotell i Sickla och ska hälsa på syrran som ska på gala ikväll, så jag ska hjälpa henne med sminkhåll. Du släpper ut dem. Gör åt det hållet. Snabbare. Ja, eller hur?
Oj. Vad glad du blev att se mig. Har ni fest eller? Vad vill ni lyssna på? Hej. Hur mår du? Ja, lite ont i halsen. Vad ska du göra för någonting? Jag ska på gala. Känns det som en bra kombo? Nej, nej, jag får köra teckenspråk. Ja, det går jättebra. Se, so pretty, I made this. Ja, det ska bli jätteroligt. Jag har inte så mycket röst, men vi kör. Det blir jättebra. Hej då! Sådär, nu har jag lämnat av ungdomarna. De ska åka på Bilsportgalan och jag ska åka hem och äta tacos och chilla med djur. Ändå ganska bra uppdelning, kan jag tycka. Vi avslutar helgen med en nybadad hund som håller att flippa ut. Hur är det? Är det skönt att vara nybadad? Är det skönt att vara nybadad? Ja, det är ju jättefluffig. Fluffig, fluff. Mysigt. Det ser ut som en liten isbjörn. Det var det. Om ni gillar den här vloggen får ni jättegärna ge en tumme upp. Om ni gillar Lia så får ni en 2 tummar upp. Ja! Puss och kram. Hej då! Vinka Lia.